Med Internet of Things kan saker bli smartare. Istället för individuella system för brandlarm, ventilation, belysning och skalskydd kan system samlas ihop och samverka med varandra. Med Internet of Things kan processer prenumerera på viktig information. Brandlarmet kan se frånluftstemperaturen i ventilationssystemet. Skalskyddet kan aktiveras när alla gått hem. Och belysningen kan släckas automatiskt. Internet of Things är en smart väg till en smartare och effektivare värld. Så vad väntar du på? Hör av dig till oss på 08 659 4300 eller titta på vår hemsida www.induo.com.